Sara Sjöström, grattis till silveret. Hade du väntat dig det här? Tack. Jag visste att jag hade en bra medaljchans på 200 frisim eftersom att jag var ju OS-final och då har man ju såklart chans att ta medalj. Hur var loppet? Ja, det var ett riktigt tufft lopp. Jag raceade mot världens bästa frisimmare, Katie Ledecky från USA. Hon och många andra tuffa tjejer som Pellegrini och Emma McKeon och Michelle Conan. Så det var en riktigt tuff final. Och, ja, det fanns inte en enda hundradel kvar i kroppen i slutet. Det var verkligen ett riktigt tufft lopp för mig. Men du, 200 meter frisim, vad känner du kring den distansen? Ja, det är hatkärlek och det brukar vara mycket ångest. Och, ja, det är riktigt tuff distans och jag kommer ofta ihåg hur ont det gjorde sist jag simmade den distansen. Så, ja, men ändå på något sätt vill jag ju ofta simma den ändå. Och, ja, det här, inför det här OS:et har ju 200 fritt och 100 fjärilsim varit mina huvudfokusgrenar. Så, ja, så det är riktigt coolt att det blev silver där. Och svensk rekord, hur känns det? Ja, men det är jättehäftigt att jag lyckades göra mitt livslopp på 200 frisim i en OS-final. Det är jag jättenöjd över. Hur har du liksom laddat om sen guldet? Ja, det är ganska lätt att ladda om efter guld. Allt går ju av sig själv då. Nej, men det var så himla kul de här dagarna. Och jag bara njuter av att få vara med och tävla här. Avslutningsvis då, du har några tävlingar kvar. Vad tror du, blir det fler medaljer? Ja, det vet man aldrig. Det gäller ju bara att göra sitt bästa nu. Och, ja, mina två huvudgrenar är över. Så nu är det bara fortsätta kämpa på. Hoppas att jag kan simma bra när jag väl är i finalen. Jag har ju visat hittills att jag är i bra form. Så vi får se hur långt det räcker då.